Julien satt i sitt kök och drack kaffe. Solen gick långsamt upp utanför fönstret. Han var 43 år gammal och bodde ensam. Varje morgon följde samma rutin: dusch, frukost, jobb. Men den här dagen var annorlunda. Idag skulle han leva ut en gammal dröm. Han hade alltid drömt om att flyga i en luftballong över Frankrike. Det var något han tänkte på som barn när han såg färgade ballonger i böcker. Nu hade han planerat i flera veckor. Han hade beställt en plats, packat sina saker, förberett matsäck, telefon, karta, varma kläder. Han kollade listan igen, nervös men också glad. Klockan var bara 6 när han gick ut. Luften var kall och det doftade vår. Han gick långsamt, såg på sin lilla stad som vaknade. Fåglarna sjöng och någon sopade gatan. Han andades djupt och försökte lugna sig. Vid fältet utanför stan stod ballongen redo. Den var röd och blå och gul. Piloten log mot honom. God morgon Julien, är du redo? Frågade han. Julien nickade och kände hjärtat slå snabbare. Han steg in i korgen och tittade på de stora lågor som fyllde ballongen med varm luft. Solen steg över husen. Gradvis lyfte ballongen från marken. Först långsamt, som om den tvekade. Julien kände en pirrande känsla i magen när fötterna lämnade jorden. Under honom blev bilarna små. Taken glänste i solljuset. Han såg sitt hus, sin gata. Allt som var så välkänt blev plötsligt nytt. Han höll fast i kanten av korgen och vågade knappt andas. Luften var tyst där uppe. Bara ett svagt brus från brännaren hördes. Han såg ut över fält, sjöar och små vägar som slingrade sig. Fåglar flög nedanför. Han försökte ta in allt. Den mjuka vinden, ljuset, friheten. Piloten pekade mot horisonten. Där borta börjar landskapet förändras, sa han. Julien följde hans blick och kände en märklig glädje. Luften var sval och stilla när ballongen gled vidare över landskapet. Julien såg ner på små hus med röda tak. Röken steg från några skorstenar. Några tidiga arbetare cyklade längs vägen. Deras jackor fladdrade i vinden. En trädgård låg stilla med blommor som precis slagit ut. Han hörde inga ljud, men kunde föreställa sig hur någon hämtade in morgonbrödet eller ropade till en katt. Ballongen svävade över en liten by, där barn sprang över gården. De vinkade glatt när de såg ballongen. Julien vinkade tillbaka och skrattade för sig själv. Han såg en kvinna hänga ut tvätt. Vita lakan svängde sakta i vinden. En äldre man vattnade blomkrukor. Scener ur ett vanligt liv såg annorlunda ut från ovan, nästan som små teaterpjäser som bara han fick se. Piloten höll ett öga på vinden, men såg också nöjd ut. Ser du alla dessa fält? Sa han. Julien nickade. Säd stod i raka linjer. Fälten lyste gula under solen. En traktor körde sakta över de vidsträckta markerna. Julien kände sig plötsligt liten, men samtidigt som en del av allting. Högt där uppe glömde han sin ensamhet för första gången på länge. De flög över en smal flod som ringlade sig genom landskapet. Vattnet blänkte. Han såg ankor simma vid stranden och några fiskare i gröna gummistövlar. Så lugnt det verkar där nere, sa Julien tyst. Piloten log.
Det är en annan värld från luften. Ballongen fortsatte längre bort från staden. Husen blev färre. Skogsdungar dök upp. Fåglarna sjöng ännu starkare när de passerade toppen av ett stort ekträd. Julien lutade sig över kanten och kände vinden i ansiktet. Hans händer darrade lätt, men inte av rädsla längre. I fjärran låg en bondgård där kor betade. Höns rörde sig bland högar av halm. En liten flicka sprang ut till gårdsplanen och pekade på ballongen. Julien log mot henne, även om hon kanske inte såg hans ansikte där uppe. Julien tog fram sin macka och åt den långsamt. Han lät blicken vila på en rad solrosor där kycklingar pickade bland bladen. Han blundade ett ögonblick och sträckte ut händerna mot vinden. Allt som hänt, allt som stört honom var borta. Bara himlen, ljuset och jorden under honom fanns kvar. En fågel flög förbi så nära att han såg dess ögon glänsa. Han log och kände sig fri. Himlen blev plötsligt mörk. Grå moln svepte in över ballongen och vinden ökade snabbt. Julien höll hårt i repen. Han kände hur korgen började gunga. Ett blixtljus skar genom skyn, tätt följt av åska. Vinden ryckte i ballongen och Julien torkade svetten ur pannan. Regndroppar slog mot ansiktet. Pilotens röst var lugn men spänd. Vi måste vara noga nu, sa han. Julien svarade med ett kort nick, men hans hjärta slog hårt. Träden där nere svajade kraftigt. De flög inte längre över fält och byar utan mot något större. I fjärran såg han ljus. En stad bredde ut sig som ett glitter av lampor och skyltar. Ballongen steg högre när vinden pressade den mot staden. Kan du styra mot höger? Ropade piloten. Julien försökte, men vinden var stark. Han vred på brännaren och ballongen svarade långsamt. Husens tak blev fler och tätare. Gatorna lyste under dem och bilar körde som lysande streck mellan byggnaderna. Julien såg stora kyrktorn sticka upp i natten och en bro glänste över en bred flod. Det var liv i gatorna trots ovädret. Folk sprang med paraplyer, några skrattade och andra skyndade sig mot skydd. Han såg ljusa fönster där människor satt runt bord och åt middag. Ett kraftigt vindkast fick ballongen att kränga till. Håll balansen! Piloten sträckte ut armen mot Julien och de höll varandra i ett ögonblick. De var ganska nära några hustak nu. Det måste gå bra, tänkte Julien tyst. Han försökte fokusera bort från regnet och åskan. Staden såg nästan magisk ut ovanifrån med alla sina ljus och rörelser. Samtidigt kände Julien oro. Korgen svängde fram och tillbaka. Vinden tog tag igen och förde ballongen snett över ett torg där folk samlats i skydd av ett tak. Någon pekade uppåt. Han hörde svagt ljudet av musik och röster som ekade mellan husen. Julien blundade för en sekund, koncentrerade sig på andningen. Ballongen gled förbi en stor staty på ett torg. Nu rasade regnet ner. Hans skjorta var blöt. Han såg neonljus från en biograf lysa i blått och rött. Plötsligt försvann en gata under dem och de gled över ytterligare ett tak, lägre än väntat. Hjärtat bultade, händerna vitnade runt repet. Solen gick upp långsamt bakom trädtopparna. Himlen var klar igen
och regndropparna från natten glittrade på löven. Julien tittade ut från korgen och såg att de närmade sig en stor skog. Marken var grön och mjuk där solen nådde ner. Ballongen rörde sig långsamt neråt och Julien kände sig lätt, nästan viktlös. När de landade gled ballongen mjukt över några små buskar. Julien hörde bara vindens svaga sus. Han tog ett djupt andetag av den friska luften. Allting var tyst och stilla. Han såg hur piloten log och nickade. Vi klarade det, sa han. Julien log tillbaka. Tack, jag kommer aldrig att glömma den här resan. De gick tillsammans ut ur korgen. Jorden var våt av nattens regn och marken luktade jord och barr. Julien såg sig omkring. Skogen sutte igång av fågelsång och små djur rusade mellan träden. Han satte sig ner en stund och bara lyssnade. Solen värmde sakta hans blöta kläder. Julien tog upp sin ryggsäck och kände efter biljetten som gömt där första dagen. Jag köpte den när jag var 20 år, tänkte han. Det var samma dröm, men nu hade han gjort det på riktigt. Han såg på piloten redan började packa ihop utrustningen. Det kändes som om han lämnat sitt gamla liv långt bakom sig. Han var inte samma Julien som vid starten. Han gick ut ur skogsbrynet, stannade och såg sig om en sista gång. Träden stod tysta, som om de väntade på något nytt. Julien började vandra mot en liten stig han hittade bland gräset. Han ville inte tillhöra till det gamla och grå. Hela hans kropp darrade av spänning och frihet. Under vandringen tänkte han på städerna, floderna och människorna han sett från ovan. Allt kändes möjligt nu. En man närmade sig på vägen. Han hälsade vänligt och frågade: Var kommer du ifrån? Julien log och svarade enkelt: Jag har rest över landet med ballong. Mannen skrattade och det doftade kaffe från hans termos. Julien tackade nej till kaffe, men tog emot mackan som erbjöds. De pratade en stund om natten och stormen. När Julien sedan fortsatte sin färd kände han sig stark. Hans steg var lätta. Han hade klarat sin dröm och mött nya sidor av sig själv. Skogen öppnade sig för honom som nya möjligheter. Julien förstod att han aldrig skulle vara lika ensam igen. Världen kändes vänligare. Med en blick bakåt mot ballongen och skogen visste han: från och med nu skulle livet fortsätta på nya vägar. Han var redo, full av mod och nyfikenhet.